Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en video, en fortsättning på en video egentligen, fortsättning på en serie som jag startade för några veckor sedan, där jag testar bästsäljare från olika hemsidor. Jag började med Lyko och idag tänkte jag göra Lookfantastic. Och som alltid när jag gör någon som helst typ av content med Lookfantastic, så brandar jag det som ett betalt samarbete, så ni ska se den här videon som reklam. Ni vet att ni alltid har min absolut ärliga åsikt oavsett. Men jag har ju ett löpande ambassadörskap med Lookfantastic där jag öppnar deras boxar och sånt bland annat. Så jag reklammärker alla mina inlägg som har med Lookfantastic att göra, så att ni vet. Idag ska vi då testa massa bästsäljare. Vi har The Wave, vi har ISL, vi har Armani, det finns en tydlig lyxtråd på Lookfantastic. Om ni undrar hur den här serien funkar då, så går jag in på en kategori, till exempel puder, sorterar från bäst säljande och sen måste jag välja någon av de första sex typ. Och kraven är att jag inte ska ha testat dem tidigare eller inte ha en åsikt om dem. Och jag får fortsätta scrolla, vissa kategorier har jag testat väldigt mycket på, som till exempel puder, eller du vet så, foundations etc. Men jag tror att jag har hittat någonting i alla kategorier. Jag tror att jag har köpt inte riktigt allting specifikt för den här videon, men några funkade bra, som till exempel har jag en lite mindre variant utav Touche Eclat Primer från YSL, och den var i topp till exempel, så den är snurrat in här. Så jag hoppas ni är taggade på den här videon, låt oss fortsätta, eller börja helt enkelt. Det första som vi ska börja med är ögonskuggan, tänkte jag, och ögonskugga var svårt. Jag handlar väldigt mycket från Lookfantastic, jag älskar ögonskugga, jag har ett helt vitrinskåp bredvid mig med ögonskuggor. Så jag kommer testa en färg som jag inte har testat av en palett, men jag har testat andra i den serien, om ni förstår. Det här är i alla fall från Max Art Library och det här är deras neutrala variant som heter Nude Model. Och jag har den superskrikiga varianten utav den här, men jag har inte testat den här nude. Oj, där låg en liten lapp i lapp. Så här ser den alltså ut, den är extremt neutral men riktigt, riktigt fin. Jag trodde att jag hade beställt den som var typ lite mer varmare, men jag hade väl tydligen beställt den här då. Den är i alla fall jättefin och I really like it. Så den ska vi leka med idag. Okej, så jag tog på mig min ögonskuggsbas, det är som alltid P. Louise Eyeshadow Base i färg nummer 02. Och sen så kör vi helt enkelt. Jag tänker att jag kommer börja med den här mörkaste bruna, och den heter då Dance in the Dark. Och jag kommer använda en liten, det här är egentligen en brynpensel, men jag kommer använda den här penseln ifrån Beauty Blender. Och ta då den här mörkaste, vi ska se. Oh, det slår upp ganska mycket pigment i den här, det brukar inte Max skuggor göra. Och sen så lägger jag den här uppe. Extremt pigmenterad, den här är typ svart eller? Den är väldigt, väldigt mörk i alla fall. Och väldigt neutral. Okej, så först gör jag bara en liten bågemoment, sen ska jag ha någon typ av blending brush. Jag tar bara en väldigt liten, just den här är från Hicka på, det är deras Detail Crease. Och sen börjar jag helt enkelt att mjuka upp den här hela vägen egentligen, och det är bara för att jag ska göra ett typ av cut crease moment, tänkte jag. Något lite annat som jag inte har gjort på en liten sväng. Det här ser verkligen svart ut. Det står inte att den ska vara svart. Den ser inte så här mörk ut i paletten, men den är verkligen så himla mörk. Så jag börjar blanda kanterna. Verkligen helt galet pigmenterad, det måste jag verkligen ge den här. Och den är, jag skulle säga att den här är svart. Jag kan inte se någon typ av brun i den, utan den är väldigt, väldigt kall som en svart. Och bländar ut som en grå, den blir nästan lite lila liksom, för att den är så pass kall. Super, super fin färg. Bryr inte om att det inte är perfekt jämnt och ingenting, man kommer till det, jag kommer skära ut igen med samma ögonskuggsbas liksom. Så när jag har diffusat den här kanten, man kan hålla på hur länge som helst, men ögonskuggor behöver inte vara perfekt hörni. Det är ingen som kräver det av er, så gör det för att det är kul. Nu tar jag en annan pensel, en helt ren sådan, en typ en stor fluffy, just den här är från Morphe. Och så går jag bara över kanten så att det inte ligger massa obländat pigment längst upp, det är mer för att se till så att det inte ligger någonting, mycket över. Sedan tar jag samma pensel och någonting lite ljusare. Jag vet inte riktigt vilken jag ska välja, jag tror att den går lite mer åt det här, vad ska man säga, jag tror jag förstår upplägget nu förresten, ser ni det att de här fyra är lite mer lila? Och sen blir de liksom bruna och sen lite mer senapsgula i botten. Jag tittade på dem så här liksom först, nu ser jag när jag håller upp den, då tror jag att jag fortsätter på den här. Så då tror jag faktiskt att jag tar den här ljusaste lila, eller vad man ska säga, här borta. Superfin första färg i alla fall. Tar samma pensel, jag tar bara lite grann på toppen av penseln, slår av.
och sen jobbar jag lite uppåt. Jag vill inte att det ska bli för mörkt, för jag vill inte att det ska vara för mörkt hela vägen upp mot ögonbrynet. Jag vill att det ska vara ett litet glapp. Jag måste lägga det här ganska långt upp, för så fort jag slappnar av, okej, inte så mycket kanske, men så kanske jag slappnar av, då försvinner väldigt mycket av mitt lock. Och jag vill att det ska synas. Plus att jag just nu, för jag ska åka och jobba sen, har visir, mask och allting, så att jag vill gärna att det ska vara ganska mycket på. Jag bländar i alla fall, ni ser direkt skillnaden. Jag behöver inte bry mig om neråt, där ska vi skära ut, som sagt. Men jag lägger försiktigt hela tiden lite färg i taget bara. Och uppåt, det här var en jättefin färg. Oj, oj, oj. Det här blir någonting helt annat än vad jag hade tänkt i huvudet. I think I really like it. När jag börjar känna mig klar, det betyder inte att jag måste känna mig helt klar, för att jag kan alltid gå tillbaka och blända uppsidan lite mer, så tar jag ut lite ögonskuggsbas på min hand. Jag kan använda samma pensel som jag använde förut nu, eller en mindre, men jag har ett ganska stort lock. Frågan är, jag kanske ska ta lite mindre. Jag har ju precis tvättat mina penslar, så jag har ju massa att tillgå. Det här är en av mina favoriter till Cut Crease, där är concealer 403 ifrån Makeup Store, den är perfekt storlek. Och det här är svårt att göra när jag pratar, men jag lägger helt enkelt concealer och skär ut det här cut creaset helt enkelt. När man har kommit ungefär så här långt som jag har kommit nu, då måste man börja känna sig nöjd med formen. Du kan alltid gå in med skuggor och sånt igen, för du har inte lagt någonting som du förstör om du börjar lägga skuggor på den här ögonskuggsbasen. Det är därför också som jag använder just ögonskuggsbasen. Man kan använda concealer etc, men jag tycker att det blir smidigast om man använder samma ögonskuggsbas ifall att jag skulle få för mig att vilja gå in med någonting annat. Nu tar jag den stora penseln bara som jag har använt hela tiden och se till att ögonskuggsbasen är bländad, för att jag vill inte ha massa creases på locket nu när vi ska börja jobba där. Och det går alltid att lägga på lite ny om man vill, om man behöver det etc. Sen så ska man jämföra så att man tycker att de är jämna. Jag tycker inte att de är helt jämna, men det är okej, det behöver inte alltid vara perfekt. Jag ska prata om pudret nu, för att jag i den här paletten, ja kanske förresten. Jag är lite rädd att om jag lägger den här så blir det skimrigt. Jag tror att jag ska kanske sätta mig puder. Jag vet inte, ska jag testa? Ibland blir det bra, ibland blir det inte bra när jag testar saker. Åh. Okej, jag testar att ta den här allra längst upp här, den heter... oklart, jag har inte lappen, skitsamma. Jag tar den här, den är skimrig. Och sen lägger jag den, jag försöker att inte packa på den för mycket. Ser ni det, att det blir väldigt isigt. Det kanske kan bli fint. Framförallt här under, bara för att jag vill ha det satt. Jag ska ju lägga mer ögonskugga. Men jag vill bara inte att det ska crease här nu precis där jag har skärt ut creaset så fint liksom. Eller ja, fint, men ni fattar. Så framförallt, tänk ungefär en ganska stor borstlängd. Där låter jag den vara så länge, jag kommer ju att blanda ihop den då med nästa sen. Och jag packar inte på alldeles för mycket. Vanligtvis vill man ju ha maximum impact liksom. Men jag vill att cut creaset ska vara i fokus, inte skimret. Perfekto! Sedan använder jag samma pensla som jag gjorde först. Och det är då den snedskurna, sen tar jag den mörkaste först. Och lägger som en eyeliner. Och nu är då den här väldigt mörk, så man behöver inte lägga kanske lika mycket som om jag hade lagt en gul eyeliner eller någonting annat liksom. Och den behöver inte vara perfekt, för att jag ska ju sota ut den, men jag trycker fast den precis på ställen där jag vill ha den. Och jag drar lite, för som sagt, jag ska ju sota ut den, så den behöver inte vara perfekt. Alltså jag har egentligen bara två saker att säga. Jag älskar den här penseln. Jag har inte med den här videon att göra, men det gör jag verkligen. Så himla trevlig. Och den här skuggan är så himla pigmenterad. Alltså verkligen, den gör ett helt fantastiskt jobb. Sedan tar jag den här Detailed Crease från Hiccup och bländar ut kanten på den här, så att den inte blir lika hård. Okej, så när man har fått till en relativt mjuk så kommer jag att gå in med en större pensel. Jag tar ett mellanting, det här är Makeup Store 706, och tar den ljusare skuggan som jag använde på ovansidan. Trycker lite först och mjukar upp hela den här eyeliner situationen, så att det blir samma färg på linen liksom, den här sotiga linen då, som där uppe. Och jag bländar också upp den här då in i det här skimret som jag använder då. Och så där någonting, jag kommer givetvis att rensa upp under ögonen och allting. Men alltså wow, den här paletten, alltså jag är inte chockad. Det kan jag inte säga. MAC gör jättefina skuggor, speciellt neutrala sådana. Den färgglada varianten jag har i den här serien då, deras Slibber, är jättetrevlig också, så att jag är inte chockad över det.
Jag är lite chockad över hur extremt pigmenterade de var, men väldigt trevliga. Jag kommer rensa upp nu, men jag gör det när jag ändå kommer gå off camera och göra någonting annat. Så jag ska bara ta alla mina penslar. Nu ska vi se. Och det är att vi ska testa att ta fransar idag. Och högst upp, och nu ser jag hur stora de här är. Det blir jobbigt att jobba med visiret. Men det här är i alla fall ifrån Lily Lashes. Och den var högst upp på fransar. Och det här är Lily Lashes i Miami. De här är det ju så många. Den är plomberad till och med. Jag har aldrig varit med om ett fransmärke som är plomberad. De här är inte billiga, så de måtte ju vara bra att sätta på, tänker jag. Det här är alltså Miami. De här är ju så himla långa. Det blir säkert kanonbra. De här är så himla populära på Das Internet Dose. Så Lily Lashes i stylen Miami ska jag sätta på. Men det är inte bara det, hörni. Jag har också ett helt nytt franslim. Jag vet inte varför jag bestämde mig för detta. Men om ni vet så följt mig så vet jag att det här är typ det enda franslimmet som jag gillar och använder. Eller jag, det finns flera som är okej, men det här är mitt favorit och har varit i många. Jag vet inte hur många tiotal sådana här franstuber som jag har gått igenom. Det här är alltså Duos gröna. Men det här är alltså Duos blå. Och det här är ju då latexfritt. Det är ju det som är liksom själva, vad ska man säga, deras sales pitch för det här. Och det här är väl inte det då, antar jag. Men ja, det ska tydligen vara nice. Det har fått sjukt bra betyg och var då på högst upp på fransgrejen med. Så jag tänkte, why not liksom? Så jag testade det här också, tänker jag. Fransar är jättesvårt att ta på nu när jag filmar, för jag måste böja mig fram och jag ser ju knappt någonting. Så jag kommer gå att sätta på mig fransarna och sen kommer ni få se hur de ser ut. Oh, förpackningen ser likadan ut fast den är blå. Och så får ni se hur allting sitter på helt enkelt istället. De är enorma, jag kan flyga iväg. Ärligt talat så tror jag att jag kommer bli lite trött i ögonlocken. Men jättefina, jätteenkla att sätta på, ganska långa, så jag fick klippa av ganska mycket ytterkanten för att den inte skulle peta mig. Men så himla fina, verkligen. Men för det första, borsten, eller den har ingen borste, limmet, utan den har som en liten spatula. Supertrevligt lim. Jag gillar, alltså lim har fler grejer som jag måste kika innan jag kan säga att jag tycker om det. För det står Quick Set Striplash Adhesive. Ja, den är Quick Set. Problemet med det är att ju mer Quick Set saker är, desto mer tycker jag att de har en tendens att fastna typ i mina egna fransar, att det är svårt att få bort och så. Så egentligen kan inte jag ge någon typ av recension eller åsikt om den här förrän det ska av ikväll liksom. Men det satte sig jävligt fint, det här var väldigt enkelt att sätta på. Så för den sakens skull så får den ett jättebra betyg, men jag får återkomma om ett litet tag. Men jag älskade fransarna, men de är jättelånga. Verkligen super super långa. Nästa är bryn, och jag hittade typ ingen brynpenna som inte jag hade testat. Eller alltså, jag höll på, till slut så sket i det. Men däremot så tog jag en brow och lash gel. Och den här är ifrån ett av mina favoritmärken, det här är Illa Maska. Och jag tror inte att jag har testat någon brynprodukt ifrån Illa Maska överhuvudtaget. Men det här är alltså en brow och lash gel, och den är clear bara. Och den hade fått galet bra betyg. Jag vet inte dock det här är en helt enorm, en helt enorm, vad ska man säga, applikator. Och det är lite ovanligt att se bryngelé, tycker jag. Men den plockade upp mina bryn väldigt mycket, eller väldigt bra, som har väldigt stora bryn. Men om man tycker om en mindre borste, eller har mindre bryn, så kommer det här vara ett problem. Men mina plockar de upp väldigt bra. Fan, varför är alltid det ena brynet mycket, mycket fulare än det andra? Mitt vänstra bryn är alltid fult och mitt högra bryn är alltid perfekt. Kan inte säga så mycket om bryngelén för att den har torkat helt, så jag låter den väl göra det innan vi går vidare till Das Bezos. Vad tror ni? Men väldigt stor applikator, det tror jag inte att folk kommer tycka om. Kolla så att det inte är massa gelé på huden. Men vi ska se hur de känns när den har stelnat. Okej, den har typ stelnat klart nu. Den är lite stickig, den kanske behöver lite mer tid. Jag vet inte om jag tyckte om den ärligt talat. Eller alltså, jag vet inte om jag tyckte dåligt om den, men jag har så jävla höga krav på bryngeléer, för mina hårstrån är ju bara sämst. Så jag vet inte riktigt om jag ska vara ärlig. Vi ska fortsätta med basen nu i alla fall.
Och det första vi ska ha är lite primer. Det här är alltså Touche Eclat Blur Primer, som var överst när jag beställde grejerna, vilket är några veckor sedan, så det kanske har ändrats. Och jag har en liten mini här hemma. Och det här är ju då den här kända, vad ska man säga, med lite gold flakes i sig. Och det här är alltså en blurrande primer som också ska göra att sminken håller bättre. Så jag kör här. Jag vet inte riktigt hur mycket jag ska ha, men ja, det blir säkert kanoners. Jag gillar den här förpackningen bättre än original. Oj, oh, jättesilikonig. Alltså verkligen. Och det behöver inte vara något dåligt. Att använda silikonprimer kan vara bra. Och med silikonprimer så menar jag en sån här som blir jätte silky smooth. För er som inte vet då, så kan silikonprimer vara jättebra för jättemycket. Till exempel om man är väldigt känslig, så blir det som ett extra lager utav skydd mot huden. Det kan också låsa in fukt etc. i huden. Och det kan också hålla bort till exempel oljor utan att torka ut huden. Så det finns massa goda grejer. Så silikon är inte någonting negativt. Men den är väldigt, väldigt silikonig. Ganska skön faktiskt. Luktar inte så mycket. Det brukar mycket sånt här lite mer high-end smink. YSL, Dior, Armani etc. brukar dofta ganska mycket kärring. I brist på bättre ord. Oj! Vad blurrad den var. Jag har ändå inte så mycket problem, alltså, eller problem, alla har vi porer, men jag har inte så stora synliga porer, så jag brukar inte behöva använda blörande, men min hud är tyvärr inte den bästa den har varit, eftersom jag inte har återhämtat mig efter att ha varit sjuk än, i alla fall inte nu när jag spelar in den här videon idag. Så jag har lite mycket så här blipor liksom. Jag tror att om man har mer problem med, eller återigen problem, porer är inte problem. Men om man tycker att det är jobbigt att man har väldigt synliga porer, så kan jag tänka mig att den här skulle funka väldigt bra. Den har verkligen lagt sig fint. Jag känner mig inte torr och stram, det tycker jag också att jag kan göra utav en del silikonprimers. Men inte av denna. Så bra, än så länge. Mycket lovande, det ska bli kul att testa lite mer då. Sen ska vi testa en foundation som ni har bett om i månader, och det passade ju perfekt då att det var en bästsäljare. Jag har två färger. Det här är Power Fabric ifrån Giorgio Armani. Jag hade tänkt att spela in den här videon för ett litet tag sedan, och då bestämde jag den här färgen. Och sen insåg jag, we can't do this. We cannot do this. This is hella dark. Like, alltså jag är inte ens så här mörk på sommaren dark. Så nu har jag inte vågat titta på nummer 2, utan det får bli som det blir. För jag beställde då alltså nummer 2. Det här ser ut som att det skulle kunna bli bättre. Det här ser ärligt talat ut som att det skulle kunna vara lite mörkt också. Men det här tror jag att jag kan komma undan med. Så det här är alltså Power Fabric då. Jag kan ju läsa på kartongen då. Det är en long wear high cover foundation. Den har SPF 5, eller 25. Och ska tydligen vara extremt long wear. Nu ska jag sätta bak mina små kalufsar. Tänkte säga min kalufs. Och den här har fått jättefint betyg, det ska tydligen vara extremt hög täckning och ja, sitta hela dagen. Jag har testat ganska många av Armanis foundations, det kommer en till video i relativt närtid, jag har ingen aning, jag har inte planerat när jag ska spela in den. Där jag testar en annan foundation ifrån Armani som är typ mer en lätttäckande eller mediumtäckande foundation. Som har fått galet bra betyg. Jag pratade om den i min Black Friday haul för något tag sedan. Och men jag tänkte att vi kör den här idag. Då ska jag i alla fall göra ett fullt ansikte med Armani i planen. Nu ska vi se här. Så här ser färgen ut. Jag tror att det kan bli helt ok. Jag lägger ut den lite först. Ifall att den är lite mattare, tänkte jag. Jag kommer faktiskt inte ihåg hur finishen skulle vara. Jag börjar där. Sen har jag min beauty blender. Just den här beauty blendern är inte köpt på Lookfantastic. Men den här har jag fått. Eller jag har köpt den, men jag har också fått den ifrån. Den här gröna är i collab med Tetsy Petsy Lindgren. Hon har fått äran att göra en svamp tillsammans med Beauty Blender. Satt sitt namn på det, och det är ju bara fantastiskt roligt för henne. Och ja, den använder jag just nu. Nu ska jag berätta någonting lite äckligt. Jag har ett sår inne i näsan. Alltså jag har ganska stor näsa. Det betyder att jag har som ett hål här liksom upp. För att den är så bred. Och där inne har jag ett litet sår. Jag tror att det är efter att jag var sjuk. Så det gör skitont att dutta på näsan. Så det gör vi inte något mer. Ajajaj. Det är främst på den sidan då. Den här sidan går bättre. Det är så jävla ont. Matt. Inte tvärmatt kanske, men matt. Väldigt matt. Jag tror att jag skulle ha haft en mer återfuktande primer kanske under det här. Hade kanske varit optimalt. Men färgen är okej.
Jag tror det var ett bra beslut att jag jobbade lite i sektioner, för den verkar torka ner relativt fort när någon, en foundation är väldigt väldigt long wear, så, alltså ska hålla hela dagen, då torkar den ofta ner ganska snabbt för att den verkligen ska sätta sig på plats liksom. Men färgen är väl ändå ganska ok, inte överdrivet fel i alla fall, tycker jag. Den här kan vi komma undan med. Jag har ett rivsår här överallt för min hund och jag har lekt. Okej, full täckning, helt 100% klart. Jag har fått lite bryn, jag ska bara dra lite bryngelé över medan jag pratar. Full täckning, helt, oj vad de satt. Det var bara färgen jag skulle, oj. De låter rätt krastig. Det spelar ingen roll. Då kanske det sitter en några. Väldigt, väldigt hög täckning. Helt okej färg, fin färg faktiskt. Och framför allt, oh my god, så är den ganska matt. Men ni ska få se den nära så kan ni få avgöra själva. Och jag sänker ju givetvis ljusstyrkan så att ni ser ordentligt. Jag har alltså inte dragit upp den under ögonen, för där ska vi lägga concealer. Men alltså, wow. Den är helt torr. Den ger inga, kanske lite lite transfer, men inte mycket. Jag känner mig dock inte torr och stram i huden, utan de har inte heller lagt sig liksom i fina linjer och ingenting. Och det brukar de flesta foundations göra. Den här var ju fin som fan alltså. Fin som snus. Förutom att snus är skitäckligt, men ni fattar. Ha, jättefin i alla fall. Det ska bli jättekul att se hur den här håller under dagen. Speciellt då som sagt eftersom jag vill ha någonting ordentligt som sitter. Jag älskar ju det i en foundation som verkligen sitter där den ska. Var det någonting som den hade fått högt betyg på, så var det ju verkligen att den sitter som en smäck hela hela dagen. So I am very excited, och om det är så att jag gillar den här mycket, så tror jag att jag kan behålla den mörka, om inte annat blanda in med tvåan när det blir lite varmare ute, och förhoppningsvis så kanske jag kommer ut i solen detta året. Inte, kanske få lite semester till och med. Vi får se. Nu ska vi köra lite concealer i alla fall. Och jag öppnade ju YSL:s adventskalender. Och jag fick en touche eclat. Jag har inte använt den i den här. Den både touche eclat, den original, och den här var i topp på Look Fantastic. Det här är alltså touche eclat high cover. Och det är för att jag har planerat att använda touche eclaten i den Armani-videon. Men det här är alltså touche eclat high covered, cover radiant concealer. Jag har valt den i färg 0.5. Och det här är alltså en klick, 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 klick. Ni har allihopa sett kanske liksom det. Oh jävlar vad fort det kom ut. Droppade överallt. Det var en chock. Vanligtvis får man ju trycka för alltid, hörni. Ah! Tur att det bara landade på strumpan. Ha, det har kommit upp concealer i alla fall. Jag lägger ut lite först bara, tror jag. Eftersom jag behöver typ ingen täckning någonstans. Än under ögonen. Jag börjar med att blända ut det där under ögonen då, så får vi se. Färgen ser ut att vara bra. Jag tror att hade jag använt mina vanliga foundations eller vanlig bra färg, alltså bäst färg, då hade nog den här färgen varit helt ok. Men den är nog i ljusaste laget idag. Oj, vad fort den bländade ut. Tjup! Tog svampen den? Nej. Den är väldigt vattnig. Alltså den bara tjup, tjup, tjup borta. Sjukt. Mycket mer glow än vad Armani foundationen har. Det är både bra och dåligt. Det betyder att jag kanske inte kommer vara lika torr där. Jag testar att lägga lite, jag vill bara se hur den applicerar uppe på den här väldigt matta basen. Framförallt så är det ett litet test för basen också. Men oj, den bländar så fort. Det la sig, jag har ju haft en medusa. Och den la sig som ett litet chock. Men alltså den här i hålet liksom, det gamla hålet. Men gud, den bländar ut så himla fint. Så himla snabbt, bara tjup, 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 tjup. Först trodde jag bara att allting åkte in i svampen, för det gick så himla fort, men nej. Jag har inte testat då original touche klaten, i alla fall inte. Alltså nej, jag tror verkligen inte det. Alltså möjligtvis om jag har, typ du vet när man har varit med kompisar och sånt, du vet, blivit sminkad som. Jag har ingen egen personlig åsikt, jag kan inte minnas att jag någonsin har testat touche klaten. Så jag har ingen åsikt varken om den eller om high cover. Nu kliar här på näsan. Det är ett litet hundhår om jag känner mitt hem rätt. Men gud. Låt mig vara. Men det ser fint ut. Det lägger sig lite lite upp under ögonen. Men jag ska ju sätta där och lägga ögonskugga. Så jag tror inte att det gör någonting. Vi ska sätta det här i alla fall.
Och jag har valt ifrån Zoeva, var högst upp, och det är deras Authentic Skin Finishing Powder. Och jag har ju testat concealer, foundation etc. i den här, ska man säga, serien, men inte setting powder. Och det här är i färgen Dazzling. Den här har jag inte tittat färgen på, det kanske jag skulle ha gjort innan jag började spela in. Men det kan så bra ut. Åh, oh, vilken jävla slik burk, hörni. Så jävla vackert, precis vad jag behövde. Mer puder. Vänta ni bara. Jag ska göra en rensarvideo. Om inte det redan har kommit. Det kan ha kommit vid det här laget. Men jag ska ju rensa bland smink och hudvård och sånt här på kanalen snart. Vi ska se här först. Det här ska ju vara mer ett, det ska vara ett setting powder, men ska vara mer ett lystergivande puder. Det tycker inte jag. Ta lite till. Det ser väldigt matt ut. Ja, det ser väldigt matt ut. Vi ska se helt enkelt. Jag tar en puderpuff. Den här är ifrån Makeup Store. Och lite puder på. Det ser ut som att det är mycket, men det är inte det. Bara för att det är en svart puff. Bländar så att det inte sitter, sätter fast creaserna. Jag har den som sagt i färgen Dazzling då. Den fanns i ganska många färger om inte jag missminner mig. Oh. Mm. Oh nej. Jag är ju alltid så här. Gör jag det? Nej, det gör jag inte. Jo, men jag gör kanske det. Fast jag är det. Oklart. Fruktansvärt oklar situation. Jag ska sätta klart hela innan jag uttalar mig. Jag sätter också lite, lite här precis mellan mina bryn. På näsan som gör skitont. Och runt munnen. Maskvisyr etc. Jag orkar inte förklara mig igen. Och jag blir väldigt svettig. Så lika bra att sätta det ordentligt så att du får en ärlig chans. För det första, den här concealern har fan inte täckt så mycket alltså. För det var en high cover concealer. Om ni ser här så ser jag ganska mörk ut. Det gör inte jag så ofta. Jag är inte jättemörk under ögonen. Jag har lite mörka ringar, men ingenting over the top. Jag är övertygad om att foundationen hade liksom klarat av att täcka det. Vet du vad? Jag tror faktiskt att det är concealern som jag inte tycker om. Jag tror inte att det här är pudret. För pudret ser jättefint ut. Typ här nere, förstår ni? Alltså runt munnen och sånt. Så här. Men concealern under ögonen. Nej. Den förtjänar i alla fall inte från min synpunkt. Oj! De här sitter som berget. Krusty IF. Holy shit, sis. Jag ska ta penna, eller bara en pensel. Borsta ut dem lite. Herregud. Nej, men jag tror inte att... Men gud vad det här bryngelén sitter. Jag vet inte om jag tycker att det är bra heller. Nu när jag borstar på det så blir det som små spermier. Oj då. Oh ja, tillsammans. Jag tror att vi säger så här. Wow! Tycker om, tycker inte om. Jag tror att jag tycker om. Basen ser fin ut. Det är absolut ingenting fel på basen. Det är bara inte perfektion. Om vi säger så. Jag gör klart mina ögon. Jag kommer använda samma skuggor, matta skuggor och lägga det under ögat. Lite mascara och sen fortsätter vi. Okej, så nu börjar det bli någon typ av look. Och nu ska vi ta lite bronzer. Och bronsen som vann hos Look Fantastic är bronzing powder ifrån Bobbi Brown. Och det här är i Golden Light 1. Och jag har typ inte testat någonting från Bobbi Brown. Med det sagt så har jag testat några saker från Bobbi Brown. Men väldigt, väldigt lite. Så jag har faktiskt två Bobbi Brown-produkter här nu på kort tid. Men det här är i alla fall bronzing powder. Jag har inte tittat på färgen på den här heller. Jag gillar att bli surprised. Give me the surprises. Oh. Okej. Väldigt varm. Påminner mig väldigt mycket om... vad heter det? Åh gud, vad heter den? Jag kommer dit sen. Tappat ordet bara för det. Vi ska ha en liten brush. I take my favorite brush. Det här är Smashbox. Smashbox. Bobbi Brown är ju i alla fall ett riktigt high class märke. Och jag har som sagt testat väldigt lite. Jag har testat någon foundation som jag typ inte ens kommer ihåg vilken det var. Jag har testat deras face base som är magi på burk. Som också förresten var väldigt högt på primer. Men den har jag ju redan hemma och har pratat om ganska mycket på kanalen i alla fall tidigare. Men wow, den här bronsen bländar ut som en dröm. Den är inte jättepigmenterad. Det känns också som en allmän vibe på lite lyxigare märken. Deras kunder, och nu generaliserar jag heavy, tror jag tenderar att gilla lite mer så här typ vardags makeup, du vet. Lite mjukare, inte liksom det här.
superfin bronzer verkligen. Wow! Väldigt, väldigt matt och det passar ju väldigt, väldigt bra givetvis till den matta basen. Men jättefint solpuder. Okej, den här får bäst betyg hittills tror jag. Ja, det skulle vara ögonskuggorna då. Shit, vad nice bronzer. Den är väldigt, väldigt varm. Jag gillar det, alla gillar inte det. Den här gillar jag verkligen. Den hette alltså bara bronzing powder från Bobbi Brown. Snygg, slik sån här. Det är en knapp för att öppna den. Jag gillar det istället för att behöva trycka in en nagel och öppna. Åh. Mm. Den här gillar jag jättemycket. Superfint. Jag har en till sak här från Bobbi Brown sen. Men jag ska ha ett litet rouge från Illa Maska. Det här är deras Color Veil. Som var högst upp på rouge. Rouge var också en sån kategori. Jag hade testat typ allting. Men jag valde en flytande rouge. Och det kanske är dumt uppe på en så matt bas. Men vi testar. Det här är alltså deras Color Veil Gel Blusher. Illa Maska då i färgen Tonic. Jag tror att jag tar lite här i fingrarna bara i locket. Åh, förstör jag allting nu tror ni? Åh, fin färg. Vad är svampen? Ja, nej där. Åh jävlar vad fin färg på mig. Okej, det här var inget misstag. Jag ska ha en liten spegel närmare bara. Okej, kolla rouget. Det var inga konstigheter. En del flytande rouge. Det här är ett gel rouge dock. Det var därför det kändes bättre. Sitter inget bra uppe på puder. Men jag tycker det är ganska viktigt att det kan funka. Åh jävlar vad fint rouge. Kolla skillnaderna. Okej, nu tar jag rumpan rakt i, på från beautyblender i den här. Jag tar lite till tror jag. Åh jävlar. Och jag var rädd att den här färgen skulle göra för ljus på mig. Men nej. Åh fy fanken vad fin. Okej, nu blev det väldigt mycket rouge, men det gillar ju ni. Ni brukar alltid säga det. Ta mer rouge! Den här bländade som en dröm. Den här påminner mig väldigt mycket, kanske inte i utförande, men resultat liksom, finish. Som Glossier's Cloud Paints. Åh jävlar vad fint den bländade in. Den här kommer många av er tillkom tror jag. Alltså jag förstår inte att inte fler människor tittar in på märken som Illa Maska. De har galen kvalitet. Det är nästan aldrig någonting som jag inte tycker om. Nu ska vi se. Aha, det stod bara, don't try a wobbly. De varnar för att försöka hålla den stående uppe. För att det är en gelbaserad så kan den smita ut. Jag bara, va? Men alltså, Illa Maska gör så mycket bra grejer. Förlåt, det här var så jävla fint. Och det har också torkat ner helt typ. Det känns inte att det är en kräm nu, eller? Oj, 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 vad fin! Okej, den där var bäst idag. Men som sagt, jag tycker verkligen att ni ska kika in på Illa Maska. Vi ska köra highlighter nu då, och det är faktiskt också ifrån Bobbi Brown. Och det är Bobbi Browns highlighter powder i Pink Glow. Och den här var första plats, tror jag. Oj, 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 vad fin. Alltså första plats, det var ingenting annat under den här. Och kolla vad fint, ska vi swatcha först? Mjuk highlighter, vi ska se, jag ska ta en helt ren pensel. Jag tar min pensel ifrån, highlighter pensel ifrån Body Shop, den var helt ren, den är jättetrevlig, lite stor kanske, men jag tycker om den. Oj, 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 kolla highlighten, den ger ett jättefint glow. Passar perfekt till den här rouget. Åh, fin! Det här är ju ett mjukare liksom, lyster, förstår ni? Den är inte det här klassiska, alltså jag kan ju verkligen bygga upp den, det ser man ju. Men det är inte det här klassiska ni vet som jag gillar, bara stark highlighter liksom, utan... Oj, oj, oj. Oj, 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 vad fint. Okej. Okay. Mycket bra. Rouge, highlighter och bronzer vann den här serien. Nu måste jag definitivt testa mer från Bobbi Brown. Vad är era absoluta favoritprodukter från Bobbi Brown? Så ska jag ta mig ett litet... Svänger luring om, men alltså kolla vad fint. Oj, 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 oj. Det sista som vi ska testa är ifrån YSL. Och det här är YSLs Rogue Voluptue Shine Oil in Stick. I färgen 86. Jag har inte tittat på färgen, jag är lite rädd att det inte ska matcha det här nu bara för det. Alltså, oj, vilken fin färg. Alltså kolla bara. Har ni sett ett finare läppstift? Alltså jag... Okej, det här är färgen. Den ser väldigt... Oj, oj, vad fin färg. Oj, oj, oj. Det här ska alltså vara det typ av läppstift som jag älskar. Och de har rätt. Ni vet, typ som Linda Hallbergs Fantastix, L'Oreal's Shine, vad det nu heter. Alltså mellanpigmenterade och glansiga.
Jag tog hellre ett lyxigare läppstift den här gången än att köpa typ ett läppglans, en läpphenna, ett läppstift. Ja, men ni fattar. Oj, oj, oj. Kanske inte bästa färgmatchen till den här looken, men inte helt off. Oh my god. Oftast vill jag ha något lite kallare kanske när det är någonting så kallt på ögonen. Mm, men jävlar vad fin färg. Känns helt fantastiskt. Jag förstår verkligen varför den heter oil in, alltså varför den heter liksom oil slick, oil in stick. Ready to care and shine lip color. Vansinnigt fin verkligen. Så himla fin hörni. Wow, min bas nu alltså. Wow. Och sen har vi den färdiga looken. Jag ska alldeles snart, nej, det är någon timme kvar innan jag ska till jobbet, men jag ska åka och jobba. Ni kommer få en check-in på sådär en 8-9 timmar kanske, beroende på vad livet har att erbjuda. Och då ska ni få se hur det ser ut. Men basen överlag ser väldigt fin ut. Jag gillar inte riktigt hur mina underögon ser ut. Det är ett problem också. Men jag ska testa, det kan också vara så att den här concealern inte funkar uppe bas och sånt. Ni vet att det här är bara ett första intryck, vi kan inte ge en full recension på någonting annat. Men highlighter, rouge, bronzer, magnifik, verkligen bra. Men allting ser bra ut tycker jag. Fransarna är väldigt stora, jag börjar känna, redan känna mig lite trött på ögonlocken. Men det får vara som det är. Så, vi syns igen om 8-9 timmar någonting. Hej på er, nu är klockan, jag vet inte vad klockan är, närmare 20 i alla fall, och det ser bra ut. Alltså ögonskuggan är inte jättefin för att det har regnat, både på vägen hit, eller till jobbet, och på vägen hem. Och jag tittade på skuggan innan jag gick ifrån jobbet där innan, eller vid 19, och då hade den inte lagt sig innan, så jag skyller faktiskt på regnet. Basen är fin på alla ställen utom nosen. För att jag har haft masken där, jag har inte haft visir på mig idag. Men jag har haft masken till och från när det har varit lite mer människor liksom. Och enda stället som det har transferat off på är på näsan. Läppstift har jag inte heller någonting med, men jag har tyckt jättemycket om det. Jag har fyllt på några gånger idag på dagen. Så himla fint, jag är jätteglad över det här, vad roligt. Jag tror inte att jag har ätit full size YSL läppstift någon gång. Jag la den där så länge. Brynskiljen är katastrof. Jag vet inte om det var för att jag tog så himla mycket. Kanske jag ska testa igen. Men det har kommit av som små. Ja, det kommer liksom av. Om jag drar i hårstråna så kommer det liksom av stora klumpar utav gelén. I did not like this. Kinderna, fenomenala. Jag har fått 4 kommentarer på mitt rouge idag. Alltså snälla kommentarer. Så jättefint rouge. Fin bas. Så det bästa, fransarna är så tunga. Jag ska ta av dem nu. Åh, de är så tunga, de har varit jättefina, de har suttit jättebra. Så både fransarna och limmet, gud vad ljust det blev när de där inte var där som en sköld. Limmet kanonbra, kommer definitivt, det ska bli kul att se hur den tvättar bort sen. Men det enda som får en stor negativ ner är bryngelén, i alla fall första intrycksmässigt. Highlighten alltså, inte, eller pennan menar jag, concealern inte jättebra. Det har lagt sig otroligt mycket under mina ögon. Ja, nej. Concealern och bryngelén ska jag testa under andra kompromisser. Nu är det hålet som torkar sig i soffan. Annars så är bra. Basen tycker jag jättemycket om. Att det har blivit av på näsan är inte så konstigt eftersom masken sitter där. Men annars så sitter den kvar precis som i morse. Det har faktiskt inte lagt sig speciellt mycket fina linjer och ingenting. Vilket jag tycker är väldigt imponerande. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att kommentera nedanför vilken webbshop ni vill att jag ska testa här näst. Tack Look Fantastic Fembas och Dörrskap precis som vanligt. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Bye!